Man kan ju säga att jag vid 44 års ålder drog samma slutsats som Greta Thunberg drog redan när hon var 14. Nämligen att det här med klimatet, det går ju käpprätt åt skogen. Samtidigt så berättade en kompis för mig någonting som jag först inte kunde tro var sant. Enligt honom hade 25 års svensk forskning utvecklat en teknik som gör det både enkelt och billigt för världens städer att minska sin klimatpåverkan. Som ersätter bensin och diesel med energi tillverkad från något som finns överallt. Avfall. Det där måste jag kolla upp, tänkte jag. Och sen var ju frågan, vad kunde en 44-årig läkare, som alltså inte är politiker och inte vd för något företag, göra för att minska klimatkrisen? Jag har jobbat 20 år som förlossningsläkare och kirurg. Mest i Sverige, men också i Nordnorge och i Afrika. När man är ytterst ansvarig på en förlossningsavdelning kan det du kan vara skillnaden mellan liv och död. För att kirurger som tar uppdrag för Läkare utan gränser ska vara bättre förberedda på vad som väntar har jag gjort en kurs där de får träna på hur man bäst löser kritiska lägen i samband med förlossningar. Nu arbetar jag i Stockholm. Det här är en av mina arbetskamrater. Vi jobbar ju i internationella nätverk och det fungerar ofta så att de kontaktar oss och är intresserade av den teknologin som vi är världsbäst på. I USA är det Harvard och Johns Hopkins och Mayo Clinic. Vi jobbar med universitetet i Tokyo, vi jobbar med universitetet i Paris. De kommer till Sverige, tränar med oss, vi åker till deras centra för att träna med dem. Om man tänker på klimatkrisen så är det ju egentligen två saker vi behöver fixa. Krisen beror ju på att vi använder bensin och diesel, olja, kol och naturgas. Alltså måste vi byta ut dem mot andra sätt att göra energi, som vind- och solenergi. Hur gör man det då? Ja, till att börja med måste vi alltså bestämma vilka tekniker är bäst. Det andra vi måste göra är, när vi hittat de smartaste lösningarna, att se till att de börjar användas över hela världen. Och det ska gå fort. Så jag började läsa på om den här tekniken då, hur man gör hållbar energi från avfall och hur långt vi har kommit i Sverige med det och hur långt andra länder har kommit. Vad jag upptäckte var att massor av ställen som Lucette och Starbucks på Centralen, restaurangerna i Stockholms stadshus, de som lagar Nobelmiddagen och nästan alla större hotell i Stockholm, de använder sig redan av den här otroligt smarta tekniken. Det är ju ett led i att ett företag blir mer effektivt, att man använder de resurser som man betalar för på ett så effektivt sätt som möjligt. De flesta har kanske inte börjat adressera det jättesystematiskt, men jag tror absolut att vi kommer att se den utvecklingen framöver. Bilden jag fick av möjligheterna med den här tekniken, den var bara mer och mer positiv. Sverige verkar vara bäst i världen på något som alla städer och länder i hela världen enkelt kunna använda och ha nytta av. I februari 2018 åkte delar av Biogasakademin till USA. I New York träffade vi Ron Gonen. Han är affärsman med ett ovanligt fokus. Han vill få hela USA att källsortera. Det här är siffror som Ron tagit fram som visar vad papper, glas, metall och plast som läggs på amerikanska soptippar är värt i pengar. Det handlar om över 11 miljarder dollar per år. Det vill Ron ändra på. Det vill de här företagen också. Varför? För här finns pengar att tjäna. Därför har de investerat i en fond som Ron är vd för. Closed Loop Fund. Den här kartan visar hur sopor idag transporteras kors och tvärs över USA till soptippar som ännu inte är fulla. De här transporterna kostar givetvis stora pengar. De kostnaderna slipper städerna om man bygger egna system för återvinning. Rons fond lånar därför ut pengar till anläggningar som kan återvinna material. Företagen som investerar i fonden tjänar också pengar eftersom det är billigare att tillverka förpackningar från återvunnet material än från nytt. Vad vi var mest nyfikna på var Rons plan för hur stadens 1 miljon ton matavfall skulle samlas in. Det var inte enkelt, sa Ron.
Men jag ville visa just det. Kan New York City samla in sitt matavfall så kan alla andra stora städer i världen göra det också. We would love to be on the forefront with biodegradable waste over here as well in the US. Now that New York is introducing more ways to reuse the biodegradable waste, we are very much looking forward to being part of the process, and hopefully very soon we'll be able to utilize our waste much better than we are right now. Staden New York med 8 miljoner invånare och 65 miljoner turister per år är alltså också intresserad av att slippa onödiga transporter av avfall. Därför gör man det nu obligatoriskt för hushåll, restauranger och mataffärer att sortera ut rester från matlagning i specialdesignade bruna tunnor. Sen åkte vi vidare västerut i USA då. Och där skulle vi få se saker och prata med folk som gjorde oss ännu mer övertygade om att det här verkligen kan göra skillnad för klimatfrågan. Hej och välkomna till Kalifornien och Los Angeles. Vi är här för att titta på hur långt man har kommit med att minska klimatpåverkan från trafiken. Den här kartan visar luftkvaliteten i Los Angeles-området. Hela downtown, området mellan havet där hamnarna ligger och bergen, är markerat med lila. Lila betyder att luften är giftig. Bilavgaser gör att folk som bor och jobbar där blir sjuka av luften de andas. På den här macken, bara några stenkast från Los Angeles internationella flygplats, kan man tanka metangas. De som väljer att göra det har två skäl. Det ena är ekonomi, gas är billigare. Det andra har att göra med luftkvalitet. Staden Los Angeles ligger som i en gryta omgiven av världsberömda berg som till exempel Beverly Hills. Kombinationen med ett varmt klimat gör staden väldigt känslig för luftföroreningar. Och det är det som är förklaringen till att man redan på 40-talet drabbas av smog. En lösning på det problemet var att byta ut stadens dieselbussar mot metangasdrivna med renare avgaser. Efter att ha tagit Highway 1 norrut till San Francisco, haft möten och intervjuer i The Bay Area och besökt Tesla, Apple och Google, och efter ett par dagar ledigt i Sierra Nevada var det dags att ta sig tillbaka till kusten igen. Alla lastbilar vi körde om och mötte var på väg till eller från hamnarna i Los Angeles och Long Beach. Till de två hamnarna skeppas 2/3 av alla varor som importeras till USA, och de 13 000 lastbilar som hämtar och lämnar kör alla genom Los Angeles. För att göra stadsluften bättre byts nu dieseldrivna lastbilar ut mot nya som körs på naturgas. Kombinationen av USAs stora tillgångar av naturgas, att det är billigare att tanka och dessutom ger renare avgaser, gör att naturgas ersätter diesel både i bussar, lastbilar men också i personbilar. Den bruna lastbilen på den här bilden tillhör företaget United Parcel Service. De har de senaste åren köpt gasdrivna lastbilar för nästan 2 miljarder svenska kronor. Ja, vad har det här nu då med matavfallssortering och Sverige att göra? Det ska vi kolla på i nästa avsnitt. En annan sak jag har lärt mig under de här åren är att städer världen över är på väg att förbjuda diesel. Varför det? Jo, för att dieselavgaser innehåller partiklar och kemikalier som är så skadliga så att de dödar hundratusentals människor varje år. Precis som Los Angeles har många andra stora städer därför redan bytt dieselbussar mot bussar som drivs med naturgas. Att byta till naturgas är perfekt på många sätt. Bilarna fungerar likadant, de är inte särskilt mycket dyrare, bränslet är billigare
Och avgaserna innehåller inte partiklar och är inte giftiga. Men det finns faktiskt en ännu bättre gas man kan tanka samma bilar med. Biogas. För att förklara vad biogas är ska vi ta en titt på en biogasanläggning för hushåll. Säcken fungerar precis som magen på en häst eller ko. Det vill säga att magbakterierna bryter ner det som dimper ner. Som bananskal, fallfrukt och kaffesump. När bakterierna jobbar bildas en gas. Gasen samlas upp i den övre behållaren. Vi stoppade i fallfrukt och fick ut gas att laga mat på. Otroligt, men sant. Om man renar den här biogasen, ja, då kan man använda den istället för bensin eller diesel i bilar. Just det, du hörde rätt. Det är alltså redan idag tekniskt fullt möjligt att driva restaurangspisar och köra bilar på en energi som tillverkas från en massa olika sorters avfall. Och ju fler som bor i en stad, desto mer energi kan vi tillverka. En energi som inte påverkar klimatet. Här i Santa Monica, norr om Venice Beach, drivs parkeringsautomaterna av solen. Vad det gäller trafikens klimatpåverkan så har kommunen däremot valt biogas. Alla bussarna i det kommunala bolaget Big Blue Bus går på biogas. Sammanfattning. Med en teknik som svenska forskare finslipat under 25 år kan man få ut energi i form av en gas från en massa olika sorters avfall som avloppsvatten och gödsel, men också mycket av det som slängs idag som sopor. Gasen kan till exempel användas för att köra bilar utan klimatpåverkan. Från något alla städer och länder i hela världen hittills betraktas som ett problem kan man nu göra något alla behöver som ersätter bensin, diesel och naturgas. Exakt det vi behöver göra för att stoppa klimatkrisen. Man är ju rätt van att Kalifornien är ett ställe där många trender startar och tar fart. Tänk bara inom film, musik, kultur, hur många grejer som börjat där som nu är standard i hela världen. Pratar man klimat och miljö gäller samma sak, också inom USA. Man är liksom staten som alla andra kollar på, som ska göra det. Det vill säga vara någon slags laboratorium som går i förväg, som väljer ut de smartaste teknikerna och sen visar hur man inför dem i stor skala. Och när man nu insett att biogas är ett bränsle som man dels kan tillverka själva och som dessutom kan användas för att göra vägtrafiken klimatneutral, ja, då går utvecklingen väldigt snabbt. Biogasanläggningen som gör om fallfrukt, bananskal och kaffesump till gas för att laga mat på får nu större syskon som ser ut så här. Där varje stad själv kan tillverka sitt eget gröna bränsle från det företag och hushåll sorterar. Den här tabellen visar produktionsökning av biogas till bilar i USA sedan 2011. When you look at California, we think that with any sizable investment, 300 projects could be developed between now and 2030. That's taking into consideration viable projects, 50 of them at landfills, 100 at wastewater treatment plants, and 200 at dairies. When you take a broader view nationwide and consider that there are almost 2,000 landfills, 8,000 dairies, and almost 17,000 wastewater treatment plants. So when we say there's very real potential for renewable natural gas production in North America, it's out there and it is real. Företagen som väljer biogas för att minska sin klimatpåverkan blir väldigt snabbt fler.
Så i oktober 2017 fick jag tag i den här nyheten. Kalifornien har en databas där man värderar hur nästan 500 olika bränslen tillverkas. Varje bränsletyp får då ett index som visar om det ökar klimatproblemet och om det gör det, hur mycket. Kör man på diesel i Kalifornien så får man ett klimatindex på 95. Kör man på el får man ett klimatindex på 35. Och kör man på biogas från gödsel så får man ett klimatindex på minus 255. Det finns ingenting i närheten. Vi har kollat på det här med hur gas kan bildas från hushållsanläggningar men också från anläggningar för hundratusentals ton. Men det här med att göra gas från soptippar som Johannes pratar om, hur funkar det? I biogasanläggningar för gödsel, avlopp eller sånt som blir över när man tillverkar livsmedel blandas avfallet med bakterier i behållare utan syre. På soptippar, där avfall från hushåll, restauranger och livsmedelsindustri hamnat en bit ner, händer samma sak. Det vill säga bakterier som finns i avfallet börjar bryta ner det. Då bildas också här biogas. Precis som gasen från biogasfabriker kan det som produceras i soptippar samlas in och användas i till exempel bilar. Insamlingen sker då via rör som sticks ner i soptippen. En sak som också kan vara bra att veta är att det vi kallar biogas i Sverige kallas andra saker i andra länder. Efter att vi träffade Johannes Escudero i Palo Alto i mars 2018 har biogasnyheterna från Kalifornien duggat tätt. I oktober 2018 bestämmer Los Angeles trafikbolag LA Metro att de ska fortsätta övergången så att alla 2200 bussar man har ska köras på biogas. Mars 2019 bestämmer Los Angeles att man ska tredubbla kapaciteten för biogasproduktion från matavfall i reningsverken i stan. Strax före jul 2018 kommer nyheten att den kaliforniska energimyndigheten bedömer 500 anläggningar som helt realistiskt. Så då faller ju bitarna på plats en efter en. 1. Man kan alltså tillverka energi i form av en gas, biogas, från sådant avfall som alla människor på jorden och en mängd olika industrier ger upphov till. 2. Det går perfekt att köra bilar, bussar och lastbilar på biogas. Och 3. För både miljö och klimat är biogas det absolut smartaste man kan köra en bil på. Vilket alltså gjort att tillverkning och användning av biogas ökar extremt snabbt i Kalifornien. Om man ser tillbaka på den amerikanska östkusten i New York, vad händer där? Vad ska man göra med matavfallet som Ron Gonen bestämt hur man ska samla in? Den insamling som Casper Garnell på Joe and the Juice ser fram emot att vara med och bidra till. Det kan den här mannen svara på. Jag hade läst om honom i New York Times. I artikeln berättade Charles Vigliotti om en investering som gör hans företag, som idag tillverkar kompostjord, ännu lönsammare. Han bygger helt enkelt New York Citys första biogasanläggning för matavfall. Det tyckte vi var värt en utmärkelse. Så, samtidigt som Kalifornien ser gödsel från 5,5 miljoner kor som ett perfekt sätt att göra stadsluften bättre och transporter klimatneutrala, så tänker New York också börja köra stadens transporter på en energi tillverkad av stadens egen energikälla, kaffesump, bananskal och trötta pommes frites. Självklart tar man tillvara biogasen från det New York-borna spolar ner i toaletten. Att det är bra business för alla städer att återvinna avfall på nära håll är lätt att förstå. Man slipper kostnader för långa transporter och man slipper dyra avgifter för soptippar. Just det som är skälet för städer att låna pengar av Closed Loop Fund för att bygga smartare återvinning. Men det finns andra skäl att vilja investera i projekt som Charles Vigliottis. Att det man tillverkar kan säljas till ett bra pris. Bröderna Vigliottis anläggning omvandlar matavfall till 2 produkter. Det ena är biogas
som när den används som bilbränsle slår alla andra vad gäller klimat- och miljöprestanda. Det andra är växtnäring. Det som blir kvar när man gjort biogas av avfallet är perfekt att använda på åkrar som gödsel. Den amerikanska marknaden för växtnäring är värd 21 miljarder dollar per år. Skälen för städer och länders transporter och industri att i första hand välja biogas är många. Produktion på plats gör samhället mindre sårbart. Transporter som behövs kan ske oberoende av elpriser, elnät och internationella prisförändringar på bränsle. Samhällets vårdkostnader för de sjukdomar som beror på bilavgaser minskar också när stadens transporter går på biogas. Biogas är dessutom det mest kostnadseffektiva sättet att minska klimat- och miljöpåverkan. Avlopp och avfall måste ändå tas om hand. De pengar som nu lämnar landet som betalning för importerat bränsle stannar i den lokala ekonomin och skapar jobb. Och motortekniken är både väl beprövad och inte dyrare än vanliga bilar. I första avsnittet av den här serien berättade vi hur professor Mats Brännström efter 16 års forskning kunde visa världen ett sätt att hjälpa kvinnor utan livmoder. Det här är Göran Värmby. 12 år innan man i Los Angeles började köra bussar på biogas lade Göran Värmby grunden för den utvecklingen. I juni 2004 arrangerar Göran en studieresa för den amerikanska företagsgruppen CalStart. Temat för besöket var hur man i Sverige körde bussar på ett bränsle gjort på avfall och avlopp. Så här beskriver CalStarts ledning i ett tackbrev till Göran daterat juni 2004. Det står klart för oss att Sverige är världsledande inom biogas och framförallt vad gäller att använda biogas som bränsle för fordon. Vi har bara börjat lära oss av våra svenska vänner inom detta kunskapsområde, men vi är redan nu entusiastiska inför möjligheterna ett framtida samarbete kommer att föra med sig. Och vi kommer att vända oss till Sverige för att få hjälp att utveckla biogasindustrin i Kalifornien och så småningom även i resten av USA. Det Mats Brännströms arbete och ledarskap har gjort för kvinnor utan livmoders möjligheter att föda barn har Göran Värmby och hans medarbetare gjort för USAs möjligheter att minska miljö- och klimatpåverkan från transporter. Den snabba utvecklingen av ett nytt sätt att göra energi från avfall vi ser i USA nu, den har alltså sin bas i Sverige. Vilket också CalStarts ordförande John Bussell på besök i Stockholm 2017 konstaterade. Vi har alltså en värld där över hälften av oss nu bor i städer. Vi har en värld där nästan alla länder är överens om att klimatproblemet gör att vi snabbt måste byta sätt att producera energi till industri, transporter och hushåll. Och så har Sverige under 25 år utvecklat en teknik som löser en stor del av de problemen. Det är ju helt fantastiskt. På riktigt.